välkomna till veckans avsnitt. Jag är lite sjalu idag, som man kan säga, eller som man kan tro, eller som jag är. Så här är det, jag måste vara ärlig med er allihopa. Välkomna hit allihopa. Jag kan inte ens prata, vad fan är det här? Jag har sån jävla ångest. Så in i... Ni vet Niklas, han som jag hyr garaget av här, han är ju uppe och vandrar i slidträsk, eller vad fan det heter för någonting. Och han kommer hem vilken sekund som helst. Jag har utnyttjat hans toaletter nu hela veckan här. Och jag har glömt att spola. Förlåt så jävla mycket. Men jag visste väl inte att det... Jag är ju van med de här bajamajerna på Hultsfred och... Det är totalt stopp i varenda jävla ledning i huset. Så nu har jag sån grym ångest. För vad fan, han har visat gästvänlighet här för mig och så har jag skitit sönder totalt. Så här tänkte jag då. Han älskar ju ett manligt handlag. Han älskar att bli omhändertagen, Niklas, det vet jag. Så jag tänker så här att jag ska bjuda han på spa. Då kanske jag kan komma undan med det här. För jag är ju livrädd att bli av med garaget liksom. Då kanske det inte blir någon mässungens garage. Vad skulle ni tycka om det då? Tjena! Hallå där. Du sitter här och gökar som vanligt. The show must go on, som man säger. Mm. Du, det är lite... Välkommen hem förresten. Tack. Har du haft det bra? Mycket. Tack. Lite kommentarer då. Veckans kommentarer. Vi kör det. Kör på. Rosita Wångdal hälsar. Ett förslag. Lek med tanken om något liknande. Att du gör reklaminslag mitt i för att finansiera din YouTube-kanal. Så du gör sjuka löjliga reklamsaker på ditt sätt. Vi vet ju att du kan liksom. Men Rosita Wångdal, hej på det. Det var fan i mig ingen dålig idé alls det här. Degen ska ju in, om man säger så. Så har du ett företag, är du en privatperson, har du bara jävligt mycket pengar, hör av dig till mig så fixar vi lite. Ja, det kanske är Knutsson från Knutby som vill göra reklam för sina dammtussar han har hemma. Då kommer jag och visar upp dem, så kan vi fakturera det sen. Det pratar vi om sen. Har du något mer? Ja, Fredrik Eriksson, kanske Eriksson, jag vet inte. Han skriver så här. Har ju lyckats följa med på din resa mot framgång via Facebook. Tycker du gör en schysst show? Har du vägarna söderut mot Skåne så får du gärna kika förbi på en pro bono tatueringsvisit samt medhörande ölhävning. Vore häftigt som fan, förväntar mig inget svar men såg klippet på FB och skrev direkt. Med väl hälsning. Wow! Pro bono, det betyder alltså att det kostar inte mig någonting alltså. Just det. Felix! Vi kommer! Jag tar med mig 12 pers. Så kör vi en hel helg med öl och dina stadiga nävar som... Niklas? Mm? Jag tänker så här. Vet du vad? Jag vill göra någonting speciellt för dig. För du har varit så jävla snäll mot mig. Ser du att jag är nästan upprörd? Jo. Eller rörd? Kan jag få bjuda dig på spa? Oj, ja jättegärna. Det finns toaletter där. Så du behöver liksom inte tänka. Jag tänkte vi kan dra på en gång. Ja, jättegärna. Vad ska vi, blir det Tällberg eller blir det Selma? Eller blir det Saltsjöbad eller Yasuragi? Vi tar det på uppstuds så att säga. Så vi... Nu spar vi! Vi tar... Jag kör. Ja, vad bra. Jag bjuder på det. Oj, oj! Akta bilen, pappskalle! Ja, det är spännande. Ja, nu då. Nu ska vi... Får se om vi får till någonting här. Vi åker en... Ja, vi drar en sväng. Det kommer bli spännande, Niklas, jag lovar. Ja, vad kul. Ja.
Ja. Hur går det? Det går bra. Ja. Jag är spänd på det här. Ja, jag förstår det. Ja. Ska du åka långt eller? Det blir en bit, så du kan ju somna till lite då. Ja, ja. Hur är du? Ja, jag tror han sover nu. Oh. Så. Mm. Oj, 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 oj. Välkommen till spa. Jaha, är vi framme? Ja. Yep. Nu kan du bara sitta där. Ja. Har du? Det här spat har du nog aldrig varit på. Nu ska vi se. Tada! Tada! Så jag känner dig som hemma, som man säger. Ja. Oh. Med vassa. Ja, och här jag har jag redan lagt proteiner. Ja. Känns det bra? Ja. Ja, det ska vara bra för hela tarmpaketet, så att säga. Ja. Ja. Avslappnad här. Eller. Ja. Så gås. Du luktar så gott i håret. Har du shampoo? Ja. Ja. Farbror, mår bra? Det är jävligt kallt. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja. Vi går vidare till nästa. Kom. Vad ska vi göra nu? Ja, men kom, placera ditt lekamen här. Nu ska jag ligga på den där. Ja, ligga här. Ja, bra för... Jag ska behöva gå på toa först. Nej, inte nu. Nej, kling... Kling där skärtenringen zusammen. Knip, Niklas, knip. Ganska fast. Ja, det är bra. Ja. Mm. Vad är det här bra för då? Det här är bra för hela så att säga, ryggen och axlarna. Ja. Lilla på rumpen, ja. Rumpen. Åh, så. In med scheissen. Ja, så. Ja, i bajsnöd. Ja. Mycket bra. Lägg dig. Det är såna gestenenbehandlingen. På mat, eller? Ja, på tarmarna, sådär, ja. Det är sån här ryggradsbehandling. Ja, nej, ja, så, oj. Ja, det går bra. Och en för scheissehålet där, ja. Så, och så. Ja. Det känns bra. Ja, så där. Ja, men lägg still så ska jag hoppa. Det är bra för både lymf och det hela tarmpaketet. Ja. Det kommer snart bajs. Nej. Nisht. Du, med den här behandlingen, du aldrig behöver gå och bajsa igen. Nej. Ja. Sehr gut.
Ja, ja. Nu. Hjälp. Och så lite med där, alltså. Hjälp. Nej, nej. Hjälp. Jäklar vad skönt han såg ut att ha, va? Vilken man. Och jag tror han blev nöjd med det där. Så länge han håller sig från toaletterna så är jag nöjd i alla fall. Då får jag nog vara kvar. Det börjar lida mot sitt slut snart. Men jag ska fixa lite grejer här. Kom ihåg, prenumerera. Likea den här videon. Dela till grannarna. Kanske ni har någon moster uppe i Svappavara kanske hon bor. Henne kan ni höra av er till. Har ni kollat på Sungens garage? Nej, det har jag inte. Tänker inte göra heller, säger hon då. Men så ses vi helt enkelt nästa vecka. Ni får ha det så bäst allihopa. Gilla, prenumerera, mejla mig förslag. Ha det bra, hörs.